Tilde de Paula-Eby blev sjuk när hon testade en detox. Det berättar TV4-profilen i programmet Dr. Mikael och Tilde. När duon kommer in på samtalsämnet om vikt och bantning så säger Tilde att hon tvingades avbryta sin detox efter bara en dag. Dieten gjorde att hon fick svår migrän, blev sängliggandes och kräktes. I programmet säger doktor Mikael att detoxen inte är hållbar i längden eftersom man svälter sig själv med olika former av juicer. Något som tv-läkaren menar kommer leda till att man ständigt mår dåligt. Doktor Mikael poängterar också att det är njurarna och levern som rensar kroppen från gifter.